Varmt välkomna till Kumla ska ni vara, där just nämnda Kumla tar emot Surahammar. Edström hittar Danielsson som spelar fram mot Lödelö. Falkqvist första skottet utanför. Assist på bollen. Stockhult skjuter i mål och det är 1-0. Pass från Danielsson. Stockhult skjuter. Och det är 1-0 för Kumla. Första perioden tar hemmalaget ledningen. Och det är ett fint avslut av Alva Stockhult som sitter rakt upp i vänstra krysset. Här kommer ett farligt läge för Surahammar och det är en jätteräddning av Alvin Olsson och returen i mål, det är kvitterat direkt. Vem är det som sitter på den bollen? Är det Hanna Sar, tror jag det. Och då är det kvitterat par sekunder efter. Miranda Pettersson är det såklart. Lundin, Nyberg, fint spel av Kumla, Sund och vilken räddning av Aravena. Tredje målet. Så här kan det komma fler mål för Danielsson och ja, vem annars ska göra mål? Hon måste ju, eller? Danielsson har i alla fall skrivit in för sig för sitt 21 poäng för säsongen, oavsett om det är någon som skjuter. Bra räddning av Arvena och returen är i stolpen och inte i mål. Ja, men det är ju så innesjukt att den inte där går in. Den ligger ju och dansar på mållinjen och två Kumla-spelare missar ju bollen. För Bragnar Mokko. Då kommer Danielsson. Hittar Lövdahl som skjuter. Bra räddning på Aravena. Det fanns Sund. Bortre stolpen kommer Avander. Vänder om Sund. Skriker Andreas Nord. Oj, vilket mål! Det är snöre. Sivertsson, Avander som avslutar. Och det är 3-1. Och Nelly Avander som ligger i toppen av Kumlas poängliga. Fjärde plats på. Passen är fin från Stockhult. Lägger den lite i luft. Oj, vilken utkast. Här är friläge för Uppling. Åh, vilket mål. Vilken assist av målvakten Rosario Aravena som lägger den där värsta mackan till kapten Uppling. Fuckelskär får till ett bra skott där. Fuckelskär igen. Fuckelskär. Fuckelskär skjuter. Oh, den är tätt utanför. Här kommer det 2-1 läge. Skott och Amanda Olsson kommer ut och gör sig extremt stor och Sund skjuter, Aravena står emot. Islag, här kommer Hedin. Hedin tunnlar, Hedin utanför. Sivertsson pressar sig förbi. Sivertsson hittar Sund. Aravena återigen, vilken match. Och Falkqvist är först på den, ingen Surahammar-spelare som löper. Och Falkqvist går i backen och får med sig ett frislag. Falkqvist mupsar upp sig lite mot Surahammar-bänken och tränar och kollar långt efter. Helt otroligt. Här är Danielsson nu. Ingen vill skjuta. Falkqvist då. Falkqvist är i mål och hon firar. Hon har tagit fram hammaren och spiken för att dunka ner den i kistan. För eventuellt var det där. Spiken i kistan. Och Wendela Falkqvist som nyss var uppe och hade lite ordväxling med tränarbänken i Surahammar för nu. Men vi tackar för en underhållande match som det blev till slut. Och gratulerar återigen hemmalaget Kumla till 3 poäng.